passar i Malmö som då kommer 4 mot 3. Slarvigt i Skellefteå. Jätteläge! Och det är väl kanske mål? Nej, det är inte. Han tar den. Han tar den. Sjöberg står perfekt. Jag trodde baske med att det var mål. Hur i all sin dag han hann dit Adelöv? Vad händer? Tappar balansen precis i ögonblicken när skottet kommer här av Stål. Bam! Tappar balansen, kliver över igen. Kolla! Där kommer den! Kliver över, Stål går på sin egen retur. Han kniper med hälen. Nej, det är inte klokt. Hälsenan kniper han med. Snacka om lång hälsena. Kolla på den du! Öj! Han har toppen på skridskorna, så hälen. Ovanpå pucken och får stopp på den. Den där bilden är lysande sen när vi sammanfattar kvalserien. Han svetsar fast den i stolpen.